Trodde du pronomen drevet inte kunde gå längre? Då trodde du fel. För det har nyligen landat på ett flingpaket. Ja, ni hörde rätt. Ett flingpaket. Varumärket Kellogg har inför Pride månaden lanserat en ny design på deras flingpaket. Together with Pride. Och Vid sidan av paketet kan man även se alternativ på pronomen och med en blank rad där du själv kan lägga till ditt egna pronomen. Vilken vinst för Pride rörelsen! Strävan för acceptans har nu blivit ett flingpaketspel riktat åt barn. Men grattis! Vilken seger! Skämt åsido, när ska pride-rörelsen och alla företag som slaviskt hoppar på tåget ta problemet seriöst? För är i åtminstone ett dussin länder där samkönade förhållanden kan leda till dödsstraff och det är runt 68 länder är olagligt att ens vara homosexuell så måste vi ändå ta av hatten och berömma Kellogg som vågar ta steget i rätt riktning genom att låta barnfylla deras hitta-på-pronomen på ett flinkpaket. Jag förstår uppriktigt inte hur Pride-aktivister inte ser problemet i att reducera deras ändamål och kamp, som enligt dem själva är viktigt och akut, till ett spel på ett flingpaket för barn. Det verkar nästan som att företag som hakar på trender endast gör det för att bli omtyckt av toleranskulten. Men att woke-vänstern riktar deras rörelse om pronomen till barn är något bortom min förståelse. Ska vi verkligen packa på detta eviga tjat till våra barn och förvirra dem att de kan bli kallade vad de vill? Att deras kön är böjbart och det är upp till dem själva att välja? Ska okismen verkligen gå så långt att våra barn vid frukostbordet inte ens kan bli lämnade i fred?